Tycker jag. Nu ja. Hej och välkomna till min video Eggman. Och idag kör vi lite mot igen. Skywars. Pipexel. Jag sa förut att jag var jätteförtjust. Men jag kör det lite ändå. För jag tittar det skulle. Jag vet att det är väldigt många som gillar det. I ett favoriter. Och så. Imorgon, eller idag, kan vi kanske gör gubbelavsnitt i dag. Kommer de här? Här ja. Ja, men då ska vi köra lite. Lucky Island. Jag har sagt att det är en jätteny, alltså den uppdatering kan ingen uppdatering slå. Inte ens om Justin Bieber dör, det är ju en dålig uppdatering. Ja, men i alla fall, han är ju ganska snygg. Nej, jag är inte kär i han. Jag är kille. Jag kan inte. Då kan man inte. Först är det en kille. Förutom om man är homosexuell. Eller gay. Eller bög, som det kallas ibland. Kommer inte använda på YouTube egentligen. Tony Irving är ju bög med min farbror. Tony Irving, ni kanske vet vem han är. Jag är släkt med han. Ja. Eller ingift kan man kalla. Okej, jag har jag vet att ni kommer klaga med. Men alltså, kör aldrig med Funor. Nej! I alla fall GG. Lite. Man får inte experience i Hypixel. Så jag tänker att jag tar inte Nubli. Man får lite grejer, men jag orkar inte hela sikt och pyssla med det där. Nubli. Nu blir grejen och allting. Shit på en fright. Ja, jag tänkte jag borde få en dia hjälm. Annars skulle jag bli riktigt arg. Vänta, jag skulle få en dia hjälm. Men fan, så blir jag inte. Det är en tempa! Skriver så till dem som är dumma. Man bygger sig inte direkt i folk, vet de väl. Like Islands är roligare, mycket bättre. De bygger ju sådana fort i Skywars. Speciellt på Hypixel. Jag sa ju det i förra videon att Hypixel Skywars är inte min grej liksom. Ja, min kompis han älskar det. Och jag kör det för hans skull, kan man säga. Där, den här tar jag med den. Den tjottes till jag för. Verkligt grejen där. Shit alltså. Pow! Det här är en märklig. Jag tror vi bygger oss upp. Okej. Okay. Det är därför. Jag tror det laggar så mycket. Vad är det här? Laggigaste servern i världen. Alltså, nej, jag vill inte köra på det här djupixeln längre. Det är ju Simon Cat. Ja, Simons katt ju. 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 Det är perfekt. Jag bygger mig upp. Det här kan inte någon. Alltså, är det lag i server eller är lag i server? En sak att välja på. Nej! Shit! Laggar server får man leta efter. Ah! Oj, oj, oj. Det här är en relation, det var. Jag tror inte jag ska få använda andra vänner så fort.
hoppa ner istället för att du ska få min kill. Hejdå! Va? Nej! Alltså! Fem minuter och gått. Screencast är dåligt uppe nu, men det är en gul prick. Här var det plusset. Det är färdigt. Vi kör lite andra spel. Session MSP. MSP, det är så... Oj, oj. Hack. Oj, vad ska jag? Jag är avslöjad, jag ska... MSP är ganska roligt faktiskt, för jag vet att inte ni gillar MSP. Jag vet, nej, kanske gör det förresten. Skriv i kommentarerna om ni gillar MSP. Den där smileyn ska vara ett S. Nu. Men vad ska den där... Den där gubben ska inte få vara där. Det blir ett stort S då. Ah, ja. Efter, jag kan bara köpa det här inklart i den här videon. Nej, det går inte. Då kan vi köpa vänner. Sök vänner. Nej, jag vill inte. Ja, så. Svär. Man får dricka med sina fula. Det är därför jag ska med E. Jag tror att det är så i alla fall. Kolla. Svär. Svär. Exakt. Exakt. Inga. Fy. Så var snett. Fy. Nej. Fula. Oh. På. Men jag spelar. Inga fyror. På. Inga. Och inte min stort S. Inte min stort S. På swag ankan. P12. Sommar Johanna, de ser exakt likadana ut. Kille med swag. Profil. Meddelande. TX, tack. Ja, de blir jätteglada nu. Inte Gunnar sen. Jag spelar... Spelar... In på... YouTube. Jag spelar in på... YouTube. Nej. Auto... inga autos här, swagman. Inga autos här, swagman. Fattar vad den är. Nej, kanske inte. Jag har inte ens klick, jag vill lära mig hur man klickar den. Oh, ja, vänta! Jag har det. Tyvärr, iffy, effy. Tyvärr, jag kan inte ge present. Jag kan ge det present också. Jag kan ge det present.
Du ska få en liten snabbel. Shit. Så är man inte cool. Jag måste få. Du får typ få en sån här tröja. Som kan gå in på den där chattrummet. Den här kan få. Okej. Ta mina julstrumpor då. Nella. Tja. Tjejer. Tjejer. Vaka om mig. Ta. Jag spelar in en video, det är bara 4 minuter kvar på den. Så jag tjänar lite pengar bara jag lite så. Nej men jag har hjärta åt den. Fluff. Alltså shit. Tja, Mendes! Han går i min skola. Yeah! Come in. Spiana. Så, en lag. Jag kommer att spela. Så jag gillar den där klädsyn. Hej, tja. Auto. Hannes MSP. Hej då. Vi tar det. Är klar nu? Men det är bara 3 minuter kvar. På intervjuftiden. För jag har en kod. Jag har en kod. En till. Morgonen. Det är fel. Action här. Vad är det för sheriffspel? Alla. Shit, så nagen katt. Är du hörselskadad? Bästa spelet ever. Nyan Cat! Och så ser vi inga spel bättre att spela än Nyan Cat. Alltså man trycker upp action, kreativ och grip, pussel, sport, äventyr, plattform, andra. Då vet jag här. Jag måste avsluta videon medan jag kan köra ett coolt game innan. Men kolla. Vi ska göra en video om det här spelet sen. Jag måste sänka. Men om ni gillar videon, då kan ni bara tumma upp här lite. Jag får henne. Men jag vill bara säga hej då och tumma upp på. Gör lite mer sånt. Om ni gillar det här spelet så kan ni tumma upp och jag prenumererar om ni inte redan gör det. Och killen med stil. Hej då!